Hej! P.A. Burman här. Jag har gjort en låt här som är alldeles ny som heter Vi älskar att ta ton. Och ton, då tänker jag ju på att sjunga bland annat och ja, lite myspys här som jag sjunger om. Och då ska vi göra de sakerna också som jag sjunger om. Jag börjar med ett intro, då kan man ju dansa. Och på mellanspel som är samma så kan man också dansa och så kan man göra rörelser till de andra grejerna. Nu får du sjunga mycket. Träna på den här låten. Vi ses. Hej då.